konstnär, skulptör, målare och grafiker och heter Helena Andreev Laurin. Jag var med och startade Gotlands konstskola 1985 tillsammans med Örjan Ringbom. Jag är här från Feministiskt initiativ. Jag sitter som ersättare i regionstyrelsen och kandiderar till riksdagen i valet i höst. Jag heter Agnes Lundgren. Du hade en fråga till mig, Helena. Ja, ja. Och det är ju det att jag anser att kulturämnena, såsom konst, musik, slöjd, dans, teater, litteratur, filosofi, idéhistoria, ska komma tillbaka till gymnasiet som obligatorium och inte bara som ett estetiskt ämne för några få. Mm. Utan att alla ska få del av det här, därför att det utvecklar hjärnan, också den andra delen som för det mesta har känts väldigt overksam många, många, många år. Och också för att få förståelse för världsläget idag, också för freden. Att det inte bara militariseras och man hoppar på en sån grej, utan man också kritiserar. Man kan jobba på ett annat sätt. Och det här handlar om den kreativa förmågan att fungera bra i ett samhälle och bygga upp ett samhälle. Och Bertrand Russell sa om att förlorar vi fantasin, då går världen under. Och, men om vi går tillbaka till det här med gymnasiet då. Det togs ju bort då för 30 år sedan under den borgerliga regeringen. Och nu egentligen så fodrar jag nästan att detta ska tas upp i, ända upp i regeringen. För det är en allvarlig fråga. Och det är dessa studenter då som växer till att bli människor. Att bli vuxna, att kunna ta mogna vad ska man säga, förslag, idéer, vägar, hitta sin livsform, kunna förhålla sig till omvärlden på ett bra sätt, också ett kritiskt sätt. Och vad vi ser idag nu är ju det att genom att man inte har bildning så har man också förlorat en del möjligheter att avläsa en situation. Och det är därför som en sån figur som vi har där borta i öst kan indoktrinera en hel befolkning. Och där visar sig ju då att massan är ju det mest farliga i de här sammanhangen. Och det är ju alla människor, alla barn, alla ungdomar ska få möjlighet att tänka själva, få reflektera. Och vi märker ju då att despoter, diktatorer, det första de gör är att halshugga konstnärerna, författarna, journalisterna, de politiker som tycker någonting annat, som vill ha en annan struktur, som vill ha humanism, som vill ha demokrati. Så det här är en djupt demokratisk fråga som vi måste föra. Förlåt min långa harang. Nu har du sagt nästan allting jag tänkte svara. Jaha. På din frågeställning. För det här kommer bli en så tråkig diskussion att jag håller med. Nej, men nämligen. jag tycker också att det ska vara obligatoriska ämnen på gymnasiet. Och inte enbart av de anledningarna som du har sagt nu. Utan också därför att man måste komma ihåg att de som är elever på gymnasiet i majoritet är barn. Mm. Faktiskt. Ja, även om de inte skulle gå med på det själva. Nej, i vissa fall. Ja. Min tonåring hemma tycker inte om när jag säger att de är barn. Nej, men det är klart. Ungdomar. Men man är faktiskt barn i Sverige tills man är 18. Och enligt barnkonventionen så har man rätt att få utöva kultur. Man har rätt att få uttrycka sig på olika sätt. Och där tycker jag att vi som samhälle har en skyldighet att tillhandahålla det till så många som möjligt. Vi har inte obligatoriskt gymnasium i Sverige.
Men vi kan fortfarande vara med och påverka vad gymnasieutbildningen innehåller. Och jag tror precis som du säger att för det kritiska tänkandets skull och för den egna utvecklingens skull, alltså för att kunna få bli den mångfacetterade person som man är, så tror jag att de praktiska estetiska ämnena och estetisk teori, får vi inte glömma heller, är absolut nödvändig. Och jag tycker att det borde vara obligatoriskt i gymnasieskolan också. Ja, men det är ju skönt att höra. Och i och med att du är politiker nu så har du ju all möjlighet att kunna framföra de här frågorna. Men jag förstår tillvägagångssättet och strukturerna som många gånger hindrar saker och ting. Att föra klarspråk i olika sammanhang. Men i det här sammanhanget så ska vi försöka vara så kritiska som möjligt i hur vi ser på det här nu, tycker jag. Ja, men precis. Någonting som jag tänker inte får glömmas bort heller med de estetiska ämnena. Om man tittar på bildkonsten till exempel, där jag vet att du har jättemycket kunskap och erfarenhet i den visuella konsten, så handlar jättemycket kommunikation idag handlar om att se och tolka bilder väldigt snabbt. Genom nyhetsmedia och reklam och inom politiken och alla olika signaler, där är det ofta bilden först. Mm. Man ser bilden först och sen så läser vi texten. Mm. Så att kunna tolka bilder snabbt och korrekt och veta vad avsändaren vill säga med sin bild, då behöver man lite nycklar till det. Och där är vi tillbaka igen på det här, lite mer kanske teoretiska biten av visuell konst. Alltså det finns i allting, i all arkitektur, i all... överallt så finns den snabba avläsandet av bild, till exempel. Ja. Det är jättegott att höra att du säger allt det här. Ja. en stor anledning till att jag tycker att de estetiska praktiska ämnena och de estetiska teoretiska ämnena ska vara obligatoriska i gymnasieskolan. Det är för att vi på ett så enkelt sätt som möjligt ska nå ut till så många som möjligt med de här otroligt viktiga ämnena som inte bara utvecklar förmåga till kritiskt tänkande utan också är utvecklande för en själv som person och individ, som kan öppna många fler dörrar till fler platser i samhället. Så oavsett var du kommer ifrån, oavsett var dina föräldrar kommer ifrån, vad du har för funktionalitet och så vidare, så ska du ha tillgång till de här ämnena. Ja. På alla utbildningsnivåer egentligen. Ja. Det är gott att höra. Mm. Så att någon för vårt ord och vår talan någonstans och tar upp frågorna om kulturen i de sammanhang som vi behöver in i politiken. Vi gör vad vi kan, eller hur? Vi gör så gott vi kan, var och en på sitt sätt. Ja. Va? Vi hjälps åt. Vi måste göra det. Mm. Hålla varandra i hand. Mm. Det måste vi. Det är så det här. Jag känner ett visst lugn. Mm. Det kommer att ändra sig av nödvändighet. Mm. Vi kommer få frid. Om vi bråkar lite. Försök få ihop det. Ja. Nej, men det är gott. Jag vill tacka så mycket för att du ställde den här frågan till mig.